Riksteatern presenterar Iranian Voices, en serie med sanna berättelser om dagens Iran. Guds den store och barmhärtiges namn leder jag denna rättegång. Domstolen är opartisk när det gäller åtal och den tilltalades försvar. Rätten tillåter att en allmän information om händelsen, orsakerna och dokument rörande händelsen presenteras. Sen ska åtalet mot den tilltalade och motiveringarna till anklagelserna läsas upp. Domstolen kommer slutligen att fälla en dom som grundar sig på Guds rättvisa och den heliga sharia-lagen. Måndagen den 9 augusti 2010 klockan 22.43 har den tilltalade Mino Ayoubi, 16 år, under handgemäng med Hamid Ali Hani krossat hans hjässa och orsakat hans död. Vittnet till detta mord är Hussein Ali Hani, bror till en mördare. Jag ber Hussein att komma till vittnesbåset. Hussein, kan du beskriva hela händelseförloppet utförligt? Ja, det var ju sent på kvällen, så ungefär 10:30. Jag och min bror Hamid, vi var i vår kiosk och skulle vi precis börja räkna kassan när den här kvinnan där, när hon kom in och ville köpa en läsk. Så sa brorsan till henne att hon själv skulle gå och hämta den från kylen och sen komma till kassan och betala. Va? Så hämtade hon läsken. Men när hon skulle betala så tittade hon mig djupt i ögonen och tog av sig sin sjal. Så släppte hon ut håret och sa hon så här: jag har händerna upptagna. Kan du ta pengarna från min BH? Nu ber jag rätten om ursäkt här. Och jag fattar ju med en gång vad hon var ute efter. Och så svarade jag att hon har tagit fel och att hon skulle betala och gå därifrån. Hur var hon klädd? Ja, typ punkigt. Tajta byxor. Mycket smink. Och en rosa rock som knappt täckte rumpan. Du menar att hennes klädsel och utseende var utmanande? Ja, så var det. Och när hon såg att inte jag var intresserad så blev hon besviken. Så tog hon läsken och så ville hon gå utan att betala. Och min bror Hamid, han sprang efter för att stoppa henne. Och det var då de började slåss. Så plötsligt tog hon en sten. Det vet jag inte varifrån den kom. Så slog hon den mot Hamids tinning. Och det här orsakade hans död. Det var fruktansvärt att se. Vill Minos försvarare ställa frågor till vittnet? Ja tack, ärade ordförande. Hussein, ja. Du påstår att min klient var där för att bjuda ut sig samt för att stjäla en läsk. Ja. Men hur kan du då förklara hennes sönderrivna kläder och att hon hade fått så många sår och blåmärken på kroppen? Ja, vad fan vet jag. Hon fick väl dem under slagsmålet. Hussein, jag tror inte på dig. Ha? Det finns starka bevis för att du och din bror Hamid hade för avsikt att våldta mig. Den rättsmedicinska undersökningen har bekräftat att Hamids DNA fanns i rivsåren runt hennes bröst och könsorgan. Har du någon förklaring? Hon kom för att stjäla och därför slogs de. Hon ville råna oss och fly. Hon är en jävla mördare som dödade min stackars bror. Han är en sån kille som aldrig ens gjorde en fluga för när. Fattar du det? Herr ordförande. Inte en fluga! Jag har inga andra frågor. Jo, fråga Hussein, på. Du får gå och sätta dig. Ha? Jaha. Får jag be min klient Mino Ayoubi att komma fram till båset? Mino Ayoubi, varsågod. Mino, hur gammal är du? 17. Hur gammal var du när mordet skedde? 16. Du var på platsen den kvällen när Hamid mördades. Berätta utförligt om händelsen. Ja, det var sent på kvällen. Jag var på väg hem från en kompis till mig och
ju... Ja, jag blev törstig och tänkte köpa en läsk. Hade du pengar på dig? Ja, det hade jag. Fortsätt. Ja, jag såg en tidningskiosk på vägen hem. Och, ja, så jag gick fram och frågade om de hade Zamzam Cola. Och en av dem sa då... Ja, visst, kom in. Ta den själv för vi håller på att räkna kassan. Så. Och när jag gick in och böjde mig ner för att ta en läsk ur kylen så... Ja, de började titta på mig på ett konstigt sätt och... Då sa de något snuskigt och skrattade åt mig. Det kändes obehagligt, så jag tänkte betala och snabbt gå därifrån. Men plötsligt så kände jag Hamid bakom mig. Fortsätt. Han tryckte sig mot mig bakifrån. Och så började han göra saker med mig. Och jag blev rädd förstås. Och jag skrek och försökte komma loss. Men han blev aggressiv och knuffade mig mot den bakre delen av kiosken. Och så sa han till sin bror att han skulle komma och hålla fast mig. Hans bror gjorde som han sa. Och han själv försökte slita av med mina kläder. Och... Fortsätt. Jo, sen plötsligt så hörde jag någon komma in. Det var en kvinna som såg vad som hände, men hon bara stod där som förlamad. Är någon här? Ser du den här kvinnan här i rättssalen idag? Ja, det är ju hon. Hon, den tredje personen från höger i andra raden. Tack, Mino. Herr ordförande, jag ber fru Sara Pakdell komma till vittnesbåset. Fru Sara Pakdell, varsågod. Enligt min klient och enligt vad du har sagt i polisförhöret var du på plats när mordet på Hamid Ali Khani skedde. Kan du berätta för oss vad du såg? Jag gick ut för att köpa cigaretter. Det var sent på kvällen men kiosken var öppen. Jag gick fram men ingen var där. Hallå? Jag tänkte just gå men så hörde jag konstiga ljud från bakre delen av kiosken. Är någon där? Jag trodde först att det var ett rån men när jag gick närmare såg jag att Hussein höll fast Mino medan Hamid försökte ta av hennes byxor. Vad gjorde du då? Jag blev mycket rädd och lämnade platsen snabbt. Och Hussein sprang ut efter mig på gatan men jag hann springa iväg. Efter en stund såg jag att Mino flydde ut ur kiosken. Men Hamid sprang efter henne och kastade sig över henne vid tidningarna och knuffade ner henne på marken. Det var mörkt på gatan. Är du helt säker på att det var Hamid Ali Khani som kastade sig över henne och knuffade ner henne på marken? Jag kunde se det tydligt i ljuset som kom från kiosken. Hamid försökte dra in Mino i kiosken igen. När hon plötsligt tog en av stenarna som låg på tidningen och slog honom hårt i huvudet. Jag har inga fler frågor, herr domare. Mino, vad hade du för kläder denna kväll? Jag hade sjalbyxor och kappa. Du menar dina tajta byxor och din lilla korta rosa kappa. Herr ordförande, det framgår av bevismaterialet. Att du var mycket utmanande klädd. Det var säkert orsaken till att du provocerade Hamid sexuellt. Ärade ordförande, legitimerar en kvinnas påstått provocerande klädsel våldtäkt. Mino, är du oskuld? Ärade ordförande, det har inte med mordet att göra. Svara på frågan, Mino. Nej, jag är inte oskuld. Är du gift? Nej, jag är inte gift. Du kan gå och sätta dig. Försvarsadvokaten, varsågod och plädera innan rätten meddelar sin dom. Ärade rättsordförande. Anklagelsen om uppsåt till rån är helt grundlös. Min och min klient är en ung kvinna som
omöjligt kunde tänka sig råna två starka män i en kiosk sent på kvällen. Hossein är bror till den mördade mannen Hamid. Han har själv varit delaktig i våldtäktsförsöket och hans vittnesmål om det påstådda rånet är lögnaktig, partisk och helt grundlöst. Det saknar trovärdighet och lagligt värde. Enligt fru Pakdels vittnesmål hade min klient aldrig fått avsikt att mörda Hamid. Hon har legitimt försvarat sitt liv och sin heder och enligt lagen måste hon frias från anklagelsen om mord. Mino var bara 16 år vid tiden för handgemänget och är därmed mindreårig. På grund av alla nu nämnda skäl bör den högt aktade domstolen helt frikänna min klient. Dagens session är slut. Rättegången fortsätter på måndag nästa vecka, då även dom kommer att meddelas. I Guds den stores och barmhärtiges namn, härmed kungörs domen för den tilltalade Mino Ayoubi och hennes försvarsadvokat. Punkt 1. Enligt sharia-lagen måste en kvinnas vittnesmål styrkas av minst en ytterligare person för att erhålla legitimitet. Därför bortser domstolen från Sara Pakdels vittnesmål. Punkt 2. Den tilltalades kläder, utseende och beteende under mordkvällen stred mot samhällsnormer och moral. Hon hade inget annat uppsåt än att sexuellt provocera Hamid Ali Hani. Därför är anklagelsen att Hamid ville våldta henne grundlös. Punkt 3. Legitimt försvar enligt lagen betyder försvar av liv, egendom och heder. Eftersom den tilltalade vid tidpunkten för handgemänget inte var oskuld hade hon ingen heder att försvara. Därför ska hennes gärning betraktas som mord, vilket betyder att den tilltalade döms till lagens strängaste straff. Mino Ayoubi döms till döden. Eftersom hon är omyndig kommer straffet att verkställas efter att hon har fyllt 18 år. Domen kan inte överklagas. Rättegången är härmed avslutad. Thank you.